Okej, jag försöker säga Scarface. Tjena! Nu så fan, jag tänkte jag skulle vlogga idag. Som ni såg, jag körde rakat bort allt hår. I skägget då alltså. Men det räknas ju också liksom. Så att nu ska vi ta en moppetur och vi ska åka runt lite, för det är så jävla härligt och skönt ute. Så vi ska helt enkelt åka lite moppetur. Skitsamma, vi är framme på Coop, nu ska vi så här köpa lite glass. Erkänn att den här glassen är godare än alla. Vad är din till glass? Det är din glass. Såhär, double peanut butter. Usch, usch, fy blä, usch! Vad gör du till då? Jag har ett hål. Går det bra? Det är för långt bort. Går det bra för er? Mm. What are those? Du sa damerna där ute, de håller på att leta som fan. Jag sa att jag skulle hämta en jacka, men egentligen sätter jag mig här inne och kollar på lite TV. Bra! Nu är det så att jag har hittat hålet. Tilda har hittat det. Den där måste bara vara dra rakt upp. Vadå? Det är som en, jag har blivit som en is liksom i... Så att morsan skickade ner oss hit på Maxi för att vi måste göra lite bröd till grillen. Ja, nu har vi kommit hem från Coop och ICA Maxi. Var tvungen att springa på Coop också för att köpa baguette. För vi hittade en tre, men vi köpte lite kladdkaka och lite allt möjligt. Men nu står jag här och ska börja grilla här, så att ni får se när jag grillar. Och jag är faktiskt jävligt duktig på att grilla. Som ni ser, jag står här och grillar. Det ser riktigt jävla bra ut. Hur som helst, jag grillar. Vårt första grillning. Riktigt jävla nice. Jag ser fram emot att testa det här faktiskt. Jag tror det kommer bli riktigt nice faktiskt. Helt ärligt. Så då har vi även slängt på lite majskolv och lite kött här. Ett tips från mig till er när ni grillar, att om ni grillar kött... Hon har majskolvar på fötterna! Det är bättre att vända den för många gånger än för lite. För att om du vill liksom ha en jämn stekyta. Du vill liksom ha en jämn grillyta på när du grillar. Och liksom, om du inte vänder dem lika, så blir det inte lika tasty liksom.
Det är Rihanna och jag. Det är många om och men så är jag fan på Maxi igen. Och ska köpa lite choklad. Ja. Fan. Jag är på Maxi nu, ska köpa ännu mer choklad. Eller ännu mer, jag ska köpa choklad till Tilda. För hon vill ha det. Nu är jag hemma i klockan. Ja, klockan är 10:15. Vi har lite kladdkaka. Så jag ska visa till er nu hur man använder mikro. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här vloggen. Och om... Det skulle betyda jättemycket om ni vet. Tryck gärna på tummen upp om ni vill se fler vloggar. Lämna gärna en kommentar. Glöm inte att prenumerera. Hej hopp. Gummistopp.